på verkligen att lägga ner video. Just nu står Moa här och fortsätter på sin sån här. Jag håller den där. Och vet ni, jag sätter på den här. Den här funkar inte som ni ser. Jag sätter på den här bak. Kolla, och det bara öppnade. Men den här bara öppnade ögonen. Fy. Titta vad gullig. Mm. Ska vi se på mer gulliga bilder? Om ni kollar uppåt. 200 där. Mm. Jättegullig och mysig. Den här. Åh, den älskar jag. Jag har också en sån här förresten. Vi gör såna här hjärtan. Om vi tycker att de är... Om ni har missat så är vi syskon. Ett hjärta för dem vi alltid tycker om. De där var ju gullig. Så bara de vi tycker mest om. Det där älskar jag. Titta. Va? Den här var det idag? Ja. Va? Det är februari. Just det, jag har inte gjort de andra. De dagarna jag fick en. Jag har inte fått den här. Åh! Den måste vi verkligen göra hjärta. Liksom, vi gör alltid hjärta. Vi filmar hunden. Du får inte bara filma hjärta. Den var så fin! Jag tror jag gör så här. Ni får se den nästa snart. Love. Det här är den andra. Ska vi göra ett hjärta på den? Ska vi ha ett hjärta på den? Det är jättestort. Okej, nästa får ni se. Åh, den här var ju... Vänta, får jag se. Den var lite inte min smak, alltså, men... Men vi gör ett pyttelitet hjärta för den. Mm. Vi gör det här istället. Vi kommer också. Typ ignorera den här tjejen, för hon kanske inte får vara med sig på sociala medier. Nej, hon var jättefin. Nej, vad säger jag det här? Det här är min, det här är en ting, någonting när Moa var liten, hon hade en väldigt fin frisyr. Det var hennes hundvalp hon fick när hon var 2. Ni får se den andra bilden. Ja, men ni får se den andra bilden. Det där är min hund. Han älskade Anko när han var liten, så den ska vi också love på. Ni får se den andra hunden snart. Det är en blåbärshund. Han gillar alltså bara blåbär. Vänta, just det. Jag glömde bort att här i början så var min hund med. Den här. Det här är min hund. Och den där. Det är jag och Ella här delar på de här två hundarna. Ja, och det här är bara min hund. Och det här är bara min. Ja. Men vi åter tillbaka till blåbärshunden. Här är alltså blåbärshunden. Ni får se den andra bilden snart. Det där var den där hunden som var min. Vi bara tog, den älskar äpplen. Så vi också tog i lite äpplen. Så vi gör så. Ni får se den andra bilden snart. Det där är en kompishund till mig. Hon heter Julia. Och det är bara Moas kompis också. För hon hade... Min vän med. Fast hon är inte min kompis. Men jag skriver ett... Nej, jag gör ett hjärta för att hon inte är allas kompis. Mm. Hejdå! Jag har skrivit Love på. De... Hejdå! Nej. Alltså den här två. Det är Tovas katt och min hund. Emma! Ja. Förlåt. Det är bara... Tova som är min låtsassyrra. Men hon ser så lik ut som ditt ansikte. Ja, men tack så mycket då. Men ditt hår då? Det... Mitt fula hår! Nej. Den och hunden är kompisar idag. Så vi gör ett stort hjärta för att de äntligen har blivit. Ja, men ni får se andra bilden snart. Vi är alltså bara en pojke. Alltså det är ju Lukas det. Men du får se andra bilden snart. Det var ju slut ju. Ja, det var visst. Fast att det lite runt där. Och gulliga hästen såklart. Den var, här är vår mamma. Mm. Och där vår häst. Den delar alla på förutom Lukas och Moa. För de ska snart få en egen häst. De ska få en liten... Och det här är alltså min och Ellas häst. Ja. Fast mamma fick... har gått till sjukhuset med den här. Det var jättesynd. Ja. Här är en hundkatalog. Ja, men alltså, jag tycker vi fortsätter på de här sliggorna faktiskt. Ja, jag håller på med. Så du kan gå ut och visa de andra.
Ja. Så börjar jag med ny färg. Då behöver vi inte se den. Ja, men alltså, först och främst. Vad gör Mimme här? Varför är Lumban så här? Jag hatar Smilla. Vad tusan gör den här? Du ska filma i spegeln. Bort. Varför har vi apelsintvål? Jag hatar apelsin. Alltså, bort. Alltså, vad tusan. Det här är ju inget riktigt ens. Det är ju bara fejk. Det här är ju barnsligt. Vad gör den här? Just nu, där är Lukas. Moa står just nu och äter glassen ifrån den förra videon. Nej, jag måste slänga den tillbaka. Den är väldigt kletig. Här står Boba. Ja. Jag får göra ett svart. Så, men vi, jag tror vi inte har gjort det. Nej, men jag tog bara en färg. Det är inte så roligt för alla att kommentera. För då får ni kommentera för mycket. Och det är nog inte för roligt. Så jag för er. Men vi syns någon annanstans. Nu är vi framför Boba. Förut åkte vi dit och sen kom vi dit så vi handlar på mig. Okej, men vi kommer fråga sanning eller konka. Det är en jätterolig lek. Alltså man får välja hånglas och slicka på tungor. Men jo, snälla. Fast det är inte vi. Nej. Vi är mer såna här roliga skämt och grejer typ. Gå och slicka på det där, då skojar vi alltså bara. Okej, men i alla fall, vi kör sanning eller konka. Så jag tänker vi kör. Sådär. Nej. Sanning eller konka, Moa? Nej, Ella. Ja, jag glömde att jag heter Ella för att jag tycker jag också är lik. Sanning eller konka, Ella? Konka. Jag vill att du ska berätta vem du har varit kär i inför kameran. Johnny. Men... för länge sedan. Han ville bara vara kär i mig. Så jag var ju... jag kan ju inte bara säga nej till honom. För då skulle han typ bli jätteledsen. Och det är inte alls snällt. Nej, men nu får du säga till mig. Va? Nu ska du säga till mig. Ja, just det. Sanning eller konka? Sanning. Men jag vet inte vad man gör. Men du ska fråga mig typ en grej som jag ska svara på. Ja. Vem har du pussat? Någon gång. Jag har pussat många. Vem då? Jag har pussat min stora syster Julia. Och jag har pussat mamma och pappa såklart. Och jag har pussat min lillebror. Och jag har pussat Viggo. Va? Ja. Just det. Vi var ihop för typ ett år sedan. Okej, skitsamma. Och så har jag pussat Mattias och Hugo i trean. Också, alltså, okej. Okay. Jag och min bästa kompis Maja hoppade till soffan. Han typ pussade, eller de typ pussade oss, okej. Okay. Ja. Vem, Maja och du och... nej, det var bara jag och Maja. Och Hugo och Mattias hoppade till pussas. Vem pussas? Ja, men snälla, låt bli bara det. Nu får jag fråga dig. Okay. Sanning eller konka? Konka. Jag var inget mer än konka. Du ska... slicka på vattenflaskan. Ja, gör det. Men då var den min, så jag vågar. Okej, nu får du från mig. Är sanning eller konka? Konka. Du ska berätta framför kameran vem du är ihop med. Jag är inte ihop med någon just nu. Men i alla fall, alltså jag kan säga två. Pinsam. Jag säger två. Jag känner Charlie Johansson. Sorry. Jag känner Samuel Werner. Så att, ja, nu vet ni det. Fast de kan inte kanske vara kär i Tova. Och bara, i sådana fall ljuger de. För de kommer inte vara med någon gång. Aldrig. Och så bara sitter de och har koll på den där videon. Och jag typ går till skolan och bara träffar dem. Och de bara, jag har sagt en video. Och nu vet jag det. Och jag bara... var jättefjant nu när hon gjorde det där. Ja, jag vet. Alltså om de bara, jag såg din video och jag bara... fast det är lite så här att en 17-åring orkar att vara med en 7-åring som knappast tycker om grejer. Ja, fast jag är ju kär.
Ja, men du går fortfarande. Jag vet inte vilken klass du går i, för jag är aldrig där. Jag går gymnasiet 2. Just det, gymnasiet 2! Nu får vi prata högt, för pappa vet ändå inte. Nej, skrik inte. Men säg sanning eller konkret. Sanning eller konsekvens. Vadå konsekvens? Det är samma sak som konka. Konka. Konkordi bonkordi. Okej, du ska säga framför kameran så här. Okej, ni får inte veta. Än så länge. Bam. Nej! Hon har varit dökär i Elias och Nils hjärtan. Oj, ljuger! Hon har faktiskt varit kär i Elias. Nej. Stadis. Nej. Det finns faktiskt en video på det här. Ni kan söka på ett spel och så kan ni söka alla sökningar. Och så står det Ella och Elias, I love you. Så, okej. Varför är det så här? Jag ska straff mot mig för att jag sa sådär. Åh gud, jag skäms. Jag kommer skämmas. Jag ska skriva att de är kär i på handen. Ja, hon måste för att hon ljuger. Okej, Samuel eller Charlie, om ni ser det här, nu vet ni varför jag har någon står på min hand. Tänk att folk kommer se det här också. Nu måste du visa. Jag gjorde det. Nu ser ni att det står Samuel och Charlie. Ja, för hon ljuger att jag var där i Elias och Nils. Jag vill inte. Nej, alltså Samuel och Charlie, om ni ser den här videon, nu fattar ni varför mitt namn står på, eller era namn står på min hand. I skolan kommer ni och bara, du ser det. Och sen så typ kommer när ni ser den här videon, oj. Men ifall Elias och Nils kollar på den här videon, då får ni fråga Tova. För det var inte mitt fel, det var hon som sa att jag skulle säga så. Och jag vill inte. Okej, ett ännu hårdare straff. I love you skriver också. Ja! Ja, ja, ja! Jag måste bara kolla ifall den filmar. Ja! Den filmar! Ser ni här? I love you. Och på andra sidan och så. Alltså, fattar ni vilket hårdare straff? Kolla. I love you. Samuel och Charlie. I love you, Samuel och Charlie. Och sen bara kommer de. Sen vet hela jorden om det här. I love you. Okej, jag sjunger lite. Jag är så kär i Samuel och Charlie. I love you. Alltså snälla, det här var bara ett hand, okej? Okay? Fattar ni. Ja, fast hon är kär i dem på riktigt. Ja, men alltså den där. Jag sjöng inte med hjärtat när jag sa det där, okej? Okay? Jag sjöng inte. Nej, jag bara sjöng en fjantlåt som ni hörde för. Bombam, I love you. Oj, han var halv. Och som Elias och Nils kommer kolla på den där. Den här lägger vi inte upp. Nej, inte så stänger de av när jag sa hon var kär i Nils. Eller det är så Elias. Och så stängde hon av då. Ja. Och så bara, och så fick de aldrig reda på att det var fejk. Oh, Amale. Men jag kommer berätta för hela min klass att du har skrivit så där på din arm. Alla kommer ju kolla då. Får jag ställa på din hand? Jag bara, I love you, Samuel. Då kommer de berätta för Samuel och Charlie. Ja. Ja, sanning eller konka. Okej. Du sa sanning eller konka till mig. Okej. Svara då. Konka.